Stefan Odelberg, det här är min fru. Hon heter Berna Injolo Odelberg. Hon har inte riktigt exakt bestämt hur hon vill ha det där. Men i alla fall. Men det är fint. Mitt inne i smeten i Göteborg för att hjälpa dem i deras lägenhet. Så att vakna. Var det sent i natt eller? Nej, det var tidigt. Ja, okej. Nej då, det är bra. Hej! Hej! Okay, bra. Ja. Okej. Okay. Välkommen. Hej. Tack. Välkommen hem. Är det ett objektiv roll det där? Ja, precis. Kom, jättestort är det. Ja. Va? Filmar ni här också? Ja, vi filmar direkt. Ser ingenting. Nej. Nej, jag tar till kameran. Du håller kameran. Kom in. Stefan, kom in. Nej, och så säger du till mig här nu. Säg till mig här nu, hur tänker du? Hur tänker du? Säg så här. Ja, hur tänker du? Ja, hur tänker du? Ja. ska jag säga vad jag tänker? Ja, för så kan ni göra vad som helst sen så här. Okej. Okay. Vi testar den grejen nu. Har du filmat så? Jag bara fråga. Ja. Så fråga mig så här, bara vad är det, vad är era tankar? Säg bara så. Ja, vad är era tankar? Okej, okay. Ska jag berätta vad jag tänker att ni kan få göra vad ni vill med? Jättegärna. Okej. Okay. Här är ett kök. Ja. Här har vi precis tagit bort en glasskiva som vi hade, som vi bara typ tyckte var tråkig. Ja. Den kan ni filma den, den står ute. Den har vi tagit bort, så då tänker vi så här, någonting måste hända där. Yes. Sen så är vi inte nöjda med den här soffan, för den har gått sönder, så den har vi stadgat upp själva. Kolla lite. Också. Så den är vi inte nöjda med. De här har vi haft inne i en garderob. Vi vet inte vad vi ska göra med dem. Det är allmänt sådär. Ja, men det är allmänt, vi vet inte riktigt. Allmänt vi vet inte. Ja. Nej, men det är ett bra utgångsläge. Sen här. Ja. Tänker vi att det är helt okej, är det. Men det saknas någonting. Plus att, ja. Så här kan ni också, om ni vill göra någonting. Ja. Sen, här är min fru förresten. Sen har vi en hörna här. Som är lite, om man ska säga. Ja, den här har kommit in ganska nyligen. Vi vet inte om vi ska ha den eller. Och det här är en typ av resa. Det är våra resor. Det är vart vi har varit. Mästare, inte riktigt allt. För det är mina syskonbarn. Men ja. Men så här, vi var i Venedig just till exempel. Vi var i, ja, men det är olika. Ja. Det är så här minne. Ja, jag vet inte. Kul. Men här är en problemhörna i alla fall. Ja. Fattar ni? Vi fattar. Vad har ni för stil? Vad vill ni ha? För färger, för former? Runda former. Kvinnoformer. Har vi Per i bakgrunden? Ja, det är bra. Ja. Ja. Nej, men nej. Ta den här frågan. Vad har ni för färgkänsla? Vad gillar ni för färger? En grej som vi inte kommer ta bort, det är den tavlan. Ja. Den är för dyr för att slänga. Ja. Eller fotografiet. Så det är bra om den funkar med den. Ja. För det var så vi tänkte med de här kuddarna från början. Ja. Ja. Sen vet jag att Berna viskade i örat att det blåa funkar bra. Ja, hon att gillar blå. Att det är just att hon vill ha in lite av det blåa. Ja, det, absolut. Så det är kanske är något vi kan... Blått funkar. Blått funkar, bra. Havet är blått. Men då ska inte jag vara här. Nej. Nej, precis. Var tyst. Ja. Köket? Nej, du får ta det här sen, det funkar inte. Okej, vi har alltså fått lite genomgång med Berna och Stefan om vad de vill ha hjälp med.
Köket har de önskat lite förändring på, lite grann. Vi ska inte göra något åt luckor och färg och så, utan de har tagit bort en glasskiva här som vi kommer att vi ska spackla och lacka helt enkelt. Och vi har hjälp av våran eminenta målare Per. Hej. Så det är Pers uppdrag idag. Han håller på att förbereda inför det. Och vi andra ska, vi andra, alltså jag och the one who's coming. Hej. Ska bära in möbler snart. Den här soffan är snart borta härifrån. In ska en annan. Och vi har fått utgångspunkt tavlan som hänger ovanför soffan i stort sett, där vi ska plocka upp lite färger och jobba utifrån det. Det här är ett par, Stefan och Berna, som har mycket folk runt sig och vill gärna ha mycket sittplatser. Så det ska in en stor tresitssoffa och vi ska ha lite sittpuffar och göra lite mysigt för sociala sammanhang. Så. Vi går in i sovrummet. Där Stefan själv har byggt en liten bokhylla kan man säga, eller ett hyllsystem som är jättetrevligt tycker jag, så det ska vi fixa ordning i. Vi har fixat en sänggavel som vi givetvis ställer in här. Stefan vill ha mörkläggningsgardiner så det ska också upp här inne. Vi har framkallat lite fina bilder åt dem också som vi kommer rama in och sätta upp. Så det är lite grann av det vi kommer fixa med idag. Thank you.
Hallå, eller? Hallå, ja. Okej. Okay. Så här är det. Du, nej, alltså där. Genom dörren. Kommer snart. Berna och Stefan. Kliva in. Det är de som äger lägenheten. Ja, det kan vi säga också. Det har inte varit någon hemlis överhuvudtaget. Jag vet inte varför jag viskar. Men det är ändå, det är ändå roligt att viska. Och låtsas att det blir en helt surprise. Men de har ju inte sett det helt färdigt. Så det ska bli väldigt kul här nu. Lite nervöst så rör. Men skoj. Hon kikar ut. Nu har vi alltså gjort färdigt hemma hos Stefan och Berna. Hallen. Här. Eller innerhall ska jag säga. Har vi ju gjort om jättemycket. Det stod ett plåtskåp här. Och det har stått en stekhylla här. Det de ville behålla var lite minnen från resor. Så de har fortfarande kvar alla minnen. Men vi har gjort det lite mysigare och fått till lite belysning här. Det var väldigt mörkt. Vidare inne i vardagsrummet då, va? Så är det en ny soffa. Bordet behöll dem. Det var de väldigt fästa vid. Vi har lagt hit en stor matta. Lite kuddar och någon pläd och så. För mysfaktor. Vi har också fångat upp färgerna i den här tavlan som de gärna ville utgå ifrån. Så det har vi gjort både med textilier och med dekoration exempelvis på bordet. Fångar även upp det med fåtöljen som är Stefan och Bernas egen som vi har fått hit. Vi har använt oss av mörkläggande gardiner för att Stefan och Berna gärna får gäster som ligger över och då är det gott att kunna dra för. Belysningen var lite dålig i rummet överlag så då har vi valt att sätta LED-listor så vi får en allmän belysning och vi har punktbelysning också vid soffa och här borta i andra hörnet. Så har de ju en taklampa sen tidigare. Lite mysljus med ljuslykter och sådär är också tillagt. De ville ju gärna ha många sittplatser för att ta hit mycket folk. Och tresitssoffa var ju givet. Pallar har vi köpt in så att de kan sitta på. Och den här fåtöljen valde vi också att ta in då. Dekoration. Berna vill ha guld. Hon har fått guld. Yes, så det är vardagsrummet. Vänder vi lite grann mot kök så ser vi nu den här fantastiska spacklade och lackade väggen. Full effekt, fullt krut på den. Så läckert. Det är spacklat med två olika spackel. Det är lackat fyra gånger för att ha bra ytskikt. Det är värmetåligt vid spis och det är en värmetålig fog dessutom. Vi har också sen valt bara att ha lite dekoration på köksbänken så att det ser lite luftigt och trevligt ut. Vi har också sen målat den här pelaren. Det är en bärande pelare så den fick vi inte göra någonting åt. Eller kunde inte göra någonting åt. Vad gäller placering i alla fall.
Däremot så har du målat den med griffelfärg från svart, eller från vitt till svart. Fritt fram att skriva vad man vill sen, men här blir det välkommen hem. Du filmar fortfarande. In i Los Bedrundos. Nej, inte två stycken, men ett. Här har vi då fått in lite grejer. Foton från bröllop. Sänggavel. Extra textilier med kuddar och schysst bäddsätt också här. Jag har fått in lite fårfäll. Mörkläggningsgardiner för att fylla Stefans behov med att få mörkt ordentligt när han sover. Inte gjort så mycket av den här läckra hyllan här borta, för den är fantastiskt fin tycker jag. Och det är ju en hylla där man kan ställa i stort sett vad som helst. Så där hade de gjort ett riktigt bra jobb innan med att fylla den. Vi har bytt knoppar på sängbord och byrå till schyssta läderknoppar. Belysning har vi också lagt till både i fönster och på byrå och vid säng, vid sängbordet på andra sidan. Sen fanns ju lite belysning i taket och sådär. Vi har också kunder som är lite sådär flamingoförtjusta, så även här inne i sovrum finns en flamingo. Flamingotouchen finns även ute på deras terrass som de har. Vi har lite här och där lagt in lite flamingo. Viskar du? Och titta. Ja. Ah. Hallå! Hey! Ja, nej, men så kan jag inte börja så. Tror du mig här ute? Allt måste börja på rätt sätt. Ja, men vadå rätt sätt? Allt är tredje gången bäst. Okej. Du ska stäng då. Hej! Hej! Vad kommer det efter dig nu? Ja, precis. Jag skulle skriva in mitt efternamn här. Okej, nu ska vi kolla. Välkomna hem nu då. För det var jag ser rulla dit lite. Ja, varsågoda. Kliv på. Tack, jag kliv för det. Kom in. Ja. Oh, nice. Shit, vad nice. Man kan skriva på den. Jaha, vad det... Vad coolt. Det var det. Fy fan, vad coolt. Välkommen. Varsågod. Tack. Här är ditt skrivpaket. Jag jobbar av sena grejer. Du får inte rita vad du vill, Stefan. Jag vet precis vad det kommer bli annars. Ja. Kan tänka oss det, ja. Jädrar vad snyggt det var. Så jäkla snyggt. På riktigt alltså. Men vad fan, det är lampor där. Hallå, det är gardiner. Kolla den här vägen. Alltså... Den här måste ju varit jobbig att sätta. Alltså, den var det svåraste, hörde du. Det är det vi är mest nöjda med också. Alltså, det är så här man kan ha. Det är som kritfärg, eller? Ja. Och det blir helt rent när man tar det. Blött papper så är det borta. Fan, det är ju ett helt annat hem. Ja. Jag blev faktiskt förvånad måste jag säga. Något. Kolla hur cool är den lösningen? Kolla på den. Man kan inte få det. Ja, faktiskt. Kolla där. Ja, det är faktiskt jävligt smart. Hur fan alltså, kan vi få det? Vi har pratat om den jäkla lorren hur länge som helst. Hur ska vi liksom lösa det? Ja. Alltså, shit. Det är sånt där kan man inte komma på själv. Vet du. Det kan inte kolla. Min älsklingsvalla. Alltså jag får man gå runt lite. Ja, det kan ju få gå runt. Det är jättefint. Ja, åh! Hon överdrivs så här mycket. Ja. Kolla här, hon. Jag blir lite vad bra, hoppas jag. Shit, vad fint. Jättebra. Att man kan hänga upp tavlor så, är så coolt. Ja, jag trodde att man kan hänga upp tavlor. Det var inte motivet du menade. Ja, det var inte motivet. Shit, vad fina jag. Fint, vad coolt det var. Alltså hänga det bara liksom lite så här. Ja, det var lite sepigt. Bryt.
Jag ska. Så klart. Ja, men snygga vi var. Ja. Men alltså, och jag är med lite med en hörning så här, men kolla här. Alltså det är också så här att det bara bytte att den effekten att man bara bytte kropparna på byrån, bara det blev så himla coolt. Jättefint verkligen. Det blev verkligen mysigt. Nej, men det här var ju aldrig inrätt här, kändes det. Nej, men nu blev det ett rum i efterhand, för det, innan så var det ändå, ja men det här är, vi är ganska nöjda med det här och liksom det med väggen och... Ja, men såhär, vad ska vi göra med alla böcker och så här, bara, man hittar lite lösningar så alltså, man kan ställa allting på... Det blir inte titta i hyllan ordentligt, Berna. Och hon har sett guldfärgen. Jag såg guldfärgen. Ja. Super, super cool. Berätta om Elmer. Ja. Nej, jag har inte det. Berätta. Det är inte för mycket sånt. Ta det sen. Ihop lite grejer som man inte ens hade tänkt innan. Man får liksom profession. Så. Ja. Och dessutom slippa göra något. Man bara liksom... Jag testar för kamerans ljus. Ja. Nu tänkte jag göra så. Bara för att... Så det är så snyggt. Då ser man det. På det. Vad skönt att det är faktiskt. Ja, eller hur? Fint kvällar liksom. Kolla om mysigt det blev. Ja, väldigt mysigt. Åh, jävlar vad mysigt det blev. Man vill bara kolla upp röven lite. Det som ni flyttade runt lite. Det enda som ni hade från första början var att ni ville behålla tavlan. Ja, faktiskt. Faktiskt. Och man har inte förstått alla kombinationer som tavlan går ihop med. Nej. Både i färg och form. Jag kan inte tänka mig att den skulle ihop med blått, rosa och rött i samma rum. Fast den har det där, som du sa, det finns så mycket att jobba med i tavlan. Men sånt har jag alltid varit bättre på då. Sånt där, det har jag räknat med. Däremot så att äggen måste ut i... Ja, precis. I kylen. Ja. Det var jävla miss. Ja, det var miss. Ja. Vad roligt att det blev att man valde en sån lekfull grej till den delen. För jag förstod inte att det var griffeltavla typ. Nej. Jag tänkte att man har valt svart. Det, och så började jag såhär, det måste vara för det svart i tavlan här. Uh-huh. Och så att det är lite svart. Och så. Fast det har ju med det att göra också. Och så tyckte jag såhär, men fasen att man hittat den svarta just där. Det blir ett roligt rum. Och så höll det. Och så blev det ännu roligare. Ja, såhär barnsligt kul. Uh-huh. Det är också jätte... att det är så coolt att man kan ha det där hela tiden. Man plockar liksom inte fram sina drycker och lägger på det som är konstigt. Ja. Och så bara kan man lägga det så blir det snyggt. Och gör man så här så fattar man att det är glas som du lägger. Kom och ta det. Okej, så vi måste alla ha sina glasar också i det här. Nu ska vi göra en grej. Nu ska vi göra en grej som... Nu ska vi göra en grej som kommer bli standard i de här filmerna som Stage for You alltid kommer att ha med. Och det är ju det här, och det är ju när... Eftersom vi inte, ja vi vet inte om vi är först ut, men vi är på något sätt med i alla fall här. Och då kommer vi, då är det liksom, då kommer vi ta den här kameran nu så här. Och så kommer jag säga så här: hej, jag heter Stefan Odelberg, det här är min fru. Hon heter Berna Injolo Odelberg, hon har inte riktigt exakt bestämt hur hon vill ha det där. Men i alla fall, det är fint, ja. Det är långt namn som fast. Men i alla fall, då är det så här att vi kommer nu att peka ut våra favoritgrejer nu. Så jag, Stefan, jag tycker att den här pelan, den var väldigt cool. Man kan skriva och greja där, det tycker jag är coolt. Sen så älskar jag ju mörkläggning, eftersom jag inte hatar ljus, men jag tycker det är jobbigt när man ska sova. Och då tycker jag det här var bra, mycket bra. Titta, vad fint. Och så älskar jag ljus och såna grejer. Så jag tycker det var coolt att det är LED-ljus bakom, för då blir det inte så mörkt i alla fall. Och då finns det ju precis samma sak här inne naturligtvis. Det var två grejer som jag tyckte var väldigt bra, förutom att det är väldigt fint överallt naturligtvis, allting. Men det var två grejer som jag tyckte var bra. Och just ja, sladdgömman där också. Den här. Det var också väldigt käckt och väldigt bra. Okej, där ser vi den. Så. Det var också väldigt bra. Okej, Berna, nu får du ta den här. Ja, och då skulle jag vilja säga att jag tycker att det är så otroligt kul och bra och mysigt när man behåller det som är privat och personligt och bara väljer att placera dem på ett ställe där de förtjänar den uppmärksamheten de ska ha. Till exempel den här fantastiska tavlan som betyder jättemycket mer för mig än vad man någonsin kan tro. Nu får den en jättefin plats i vårt hem som kanske inte hade, den inte hade fått om det inte hade varit för de här människorna här. Och jag gillade också dessutom att vi blev uppmanade att samla upp våra personliga bilder och det var vår läxa. Så att vi valde ihop våra bästa bilder som vi inte gjort någonting åt någonsin och där hamnade de så här.
Så att vi har, man har liksom fått hjälp med att göra det vackert och personligt i sitt egna hem. Som ett litet krav för att det faktiskt ska hända. Och med oss människor som har mycket i livet och inte orkar tänka på sånt, så är det skönt. Så här och bolla. Jag älskade sovrummet för att jag tycker att man har varit jätteduktig på att hitta färgerna. Och färgkombinationen och göra det ett rum som är skönt att vila i. Det är viktigt med både ljus och ihopsättning och struktur på allting. Så det gillade jag. Och jag gillar den här pälsen. Där mina tofflor står nu. Så underbart. Varsågod, nu ska ni få tillbaka er filmkamera. Inte jag, tydligen. Så. Jo, och så har vi en liten tjej som vill tacka så mycket också. Hon är här. Hon är lite blyg nu. Men jag har alltid med henne på alla olika grejer. Ja, hon tackar också så mycket. Ni är inte så gammal. Får man så här skaka hand här eller? Ja, problemet är när man, om man stoppar ner, om du tar fram fingret. Nej, vågar jag inte. Jag tar fram, håll fingret rakt bara. Ja, då. Ja. Du ser, den reagerar på. Så det är därför man aldrig ska ta fram fingret. Vad snarkar du också när du skrattar? Det gör jag med. Ja, men Stefan har så roliga storlek ut som vi är supernöjda. Vi ger det 5 stjärnor av 5 fingrar av 5. 5 Odelbergs av 5. Jag har fått upp.